Varsågod, Peder. Ja, det blir en väldigt bra diskussion om det här med plug-in-hybrider, och vi får fundera på det här med alternativa bränslen, hur det ska användas då i elproduktion eller i tanken. Så men en fråga alltså tekniskt. Vi som är så gamla som vi har cyklat med en dynamo, att man får fram lyser omedelbart. Kan man inte tänka sig ett batteri som att man har lite, att man har, om man kör 90 km så får man ju ganska mycket luftmotstånd, alltså att man driver någon typ av minisnurra på bilen som laddar upp batteriet och sen kan föra över till så här. Alltså det känns inte som att det ska vara en sån här oerhört svår teknisk lösning, men vissa saker verkar väldigt svårt, till exempel att få fram flera kanaler digital-tv, man kan se på en och spela in den andra och så vidare. Och det här, ska det här verkligen vara så svårt tekniskt? Ett batteri som både kan laddas upp för över, så att man liksom inte måste ladda det speciellt över natten. Det känns ju något ålderomligt där, att man måste sätta någonting på laddning. Varför inte omedelbar laddning så att säga, för någonting som faktiskt drivs fram? Varför inte en perpetuum mobile? Ja. Är det någon som... Ja, det låter ju lite som det. Jag tror man får nöja sig med det här. Man har ju hybridbilar att du kan ladda när du bromsar. När du bromsar bilen så laddar du batterierna. Det är nog det man får nöja sig med. Det är det andra tror jag vi får... Det blir ju trots allt trögare att cykla med cykeln när dynamon är på.